favoriten på vinylspelare. Och där fanns bland annat en fantastisk kvinna som heter Lynn Anderson. Och vad är det då vi ska sjunga tillsammans? Bästa countrylåt skriven någonsin. Och jag har redan hört någon ropa det. Och fy fasen vad jag vill att ni ska sjunga den. Are you ready? Yeah! Så den är kvarta på rygg!
Jag får lite acke här.
Eriksson, ge honom en applåd. Are you ready? Yes, ready. Det här är något vi alla känner till. Trust me. Love hurts. Love is gone. Love you take a lot of pain. Love is like a bomb. It holds a lot of weight. Love hurts. Ooh, love hurts. How we are. Yeah.